Maja är ett så kallat gruvarbetarbarn. Född i Kiruna som nu på grund av den här gruvan måste flyttas. Eller rivas, som Maja ihärdigt påpekar. För hennes hem ska rivas. Och med det alla hennes barndomsminnen och hela hennes trygghet. Maja är rädd att Kiruna ska rasa, men det är ingen som lyssnar. Och hon vill inte flytta, men det är ingen som bryr sig. Och när jag läser om Maja tänker jag på alla de unga människor jag mött under det här året som också är rädda och som också har tvingats flytta. För att bomber helt plötsligt börjat regna över deras hem eller för att de helt enkelt bor på en plats där tryggheten i ett hem inte är garanterad. Och då slår det mig vilket oerhört trauma det är att se sitt hem förvandlas till ingenting. Oavsett om du bor i Kiruna, Jerusalem eller Damaskus. Och med den här boken har Ann-Helene Lestadius gett en av de här unga människorna en röst. Och hon säger, varför var det ingen som frågade vad jag vill?